Morgon. Idag är det måndag, klockan är 10:20. Vi har precis gått upp. Kasper, han är här. Lille gosepojken. Idag är faktiskt min ponnys födelsedag. Han fyller 16, så jag ska göra någon typ av knäckebrödstårta. Det är jättegulligt. Klart att jag ska ha tårta, hallå. Det som är första steget för idag, det är att klockan 11 så öppnar en butik inne i stan för dagen. Och då ska jag köpa en piercing där, för jag har inte sett det själv, men utifrån vad min kompis har så har de piercings där. Och jag behöver köpa en navelpiercing som är längre, för att det här är ju liksom inte en läkarpiercing, och det var ju medveten om när jag köpte den. Det läker jättebra, det gör inte ont eller någonting längre och så, men det är bara det att alltså själva staven är för kort, så jag ska köpa en längre stav, och jag hoppas nu att de har det. He's a little sassy girl in the village doing all right. Gonna be a princess overnight. Eller hur, Alfons? Alfons, hej! Alfons vaccinerades häromdagen. Han var så duktig så. Du sa inte ens ett ljud. Nu är vi på väg, och alltså, jag ber till Gud. Snälla, säg att det finns en piercing. Cause I need it. Vilken dag idag? Det är måndag. I lördags så var det ju valborgsmässoafton. Och den spenderade jag ute på en ö 25 minuter härifrån med några kompisar, och det var supermysigt, verkligen. Så vi sov över där. Vi spelade liksom badminton och sånt, och någon typ av kubbliknande grej på deras trädgård. Vi var nere vid vattnet på kvällen för att två av dem, crazy peeps, bestämde sig för att bada. Och sen så spelade vi spel, och nej, men det var supermysigt. Och så sov vi där som sagt. Och så kom jag hem typ vid 3 igår söndag. Jag hänger med mycket folk nu efter det. Jag har mer kompisar än vad Karl har nu. Jag ligger i här. Vad gjorde jag på Valborg då, om ni undrar? Det gör ni kanske inte. Vad gjorde du, Karl? Jag spelade golf. Skräll, alltså nu börjar ju golfsäsongen. Jag kommer inte se Karl. Så till er som bara, tänker du inte på ditt förhållande? Du är i väg hela tiden. Ja, nu är det han som kommer vara iväg hela tiden. Eller hur? Alltså du är iväg mer. Nej, det är inte. Jo. Alltså jag är iväg typ 2 timmar istället. Varje dag. Jag spelar inte golf varje dag. Inte varje dag. Men alltså när han är iväg och spelar, så du är iväg typ 5 timmar. Nej, 4. Nej, 5 ibland. Ja. So, facts. Nu ska vi parkera här och gå in i butiken, så jag uppdaterar er sen om jag hittar en piercing. Okej, mission accomplished, tror jag. Jag hittade en piercing som verkade vara 12 millimeter. Men hon i butiken visste inte helt, alltså vi försökte mäta och sådär. Så jag köpte den. Den var ganska ful, den hade ett hänge, så jag ska ta och klippa av hänget. Men ja, jag behöver byta nu i alla fall. Så det får bli den. Så jag ska hem och koka den och sen försöka byta. Och ja, jag vet, man ska ju inte byta piercing de första månaderna. Men jag gör det nu ändå. Här har vi piercingen med ett skitfult sånt här hänge som jag nu ska klippa av, så jag har bara den här, en vanlig silvrig. Ah, det här var inte lätt. Och jo, det gick. Sen nu medan jag väntar på det här så ska jag visa också, för att Carl var och köpte en smoothie, och då gick jag in på Gina Tricot som ligger precis där. Och då på rean, alltså det här är sinnessjukt bra. Jag hittade ett av deras velourset, och jag fick både hoodien, eller vad säger man, tröjan och byxan för 149 kronor, allt som allt. Alltså, hur bra? Så det var det här gula, superfint. Ser ut så här. Så här ser ni
74 kronor för tröjan. Och det var så roligt för det fanns verkligen min storlek S. Och det fanns bara en till tröja som var i XXS. Och sen så fanns det här då. Så att, nice. Och sen då byxan. Alltså så nice. Nu ser jag dock att den är lite skiten här. Men ja, samma. Det går att tvätta. 68 kronor. Alltså jag är så nöjd. Jag är så nöjd, nöjd, nöjd. Okej, okay, uppdatering på piercing-dramat. Jag har bytt piercingen nu. Men så här. Den var lite längre än den som jag hade. Men jag hade behövt lite längre till. För att det här var den jag hade. Och alltså den är väldigt kort. Alltså det här kan inte ens vara 10. Och det verkar som att den här kanske var 10. Alltså den sitter bättre än vad den här gjorde. Inte lika liksom ihoppressat. Men jag behöver ändå en ännu längre. Så att jag har beställt 2 stycken piercings. En i 12 och en i 14. Så det här får duga så länge. Och förhoppningsvis så kommer de inom kort. Du är en födelsedagspojke. Kommer jag med tårta ikväll? Ja, det gör jag. Det är klart du ska ha det. Ja. Vart är du på väg? Han vill ha vatten. Du visar upp vad du har. Ja, det är klart. Här. Knäckebröd till Memphis. Jag vet inte vad. Mozzarella. Här ligger det äpplen. Pepsi Max. Och här. 2 kilo morötter. Så det ska jag ta med till stallet. Och göra en tårta. Lunch. Det blev superspontant här att jag ska till gymmet med 2 kompisar. För... för Ophelia bara ringde för typ 10 minuter sen och bara, vi ska gymma, vill hänga på? Jag bara, ja, okej. Så nu ska jag trycka i mig mat och så ska vi köra ett överkroppspass. Så det blir skitkul. Memphis ska inte rida hårt idag. Utan det blir typ så här en promenad. Antingen till... ryggs eller inte till ryggs. så att för att han reds bort igår. Så det blir perfekt. Så får jag jobba arslet av mig istället. Jag har inte det här. Det var väl en tid. Jag skulle ha det här men jag gjorde inte det. Ja, för att visa hur livet är med psykisk ohälsa så. Alltså jag hatar mig själv så mycket. Alltså jag blir så arg på mig själv. Jag skulle då gymma och fick i panik så fort jag kom in på det här gymmet. Alltså vem har ett gym i en himla grotta under marken typ? Alltså så fort jag kom in här det var så mörkt. Jag kände inte igen maskinerna för de var så här gammaldags. Så jag är på ett nytt gym. Alltså snälla. Och... alltså jag fattar inte vad det är för fel på mig. Så nu är jag på väg hem. Som en himla failure liksom. Så fy vad rolig video det här blev. Jag ja. Jag tror inte att jag kommer lägga upp den här videon. Eller så fortsätter en annan dag. Alltså jag vet om 17. Nu är det några timmar senare och jag fortsätter vloggen. Jag behövde ett litet mental breakdown. Jag åkte hem och bölade i sängen med Carl. Eller inte att han grät, men jag grät. Och sen så åkte jag till stallet och red ut med en kompis där. Och det var supermysigt. Alltså bara skritta ut en runda, för han reds ju ordentligt igår.
Så det var skönt att ha lite sån här carefree ridning. Så fick han klättra lite och så, jobba. Och så fick han en tårta. För att han fyllde år. Så det var mysigt. Men nu så står jag här och för att Carl är iväg och kolla på fotboll hos en kompis. Så att jag ska göra en liten sån här self-care här. För nu behöver jag det här. När man är lite på bristningsgränsen. Eller ja, den har ju redan varit över det. Men ja, det är i att jag har lite nya produkter. Som jag håller på att prova nu. Eller ska prova. För några är nya för mig. Men jag kan ta länkarna i beskrivningen i alla fall. För nu så ska jag tipsa om lite produkter. Som är nya för mig. Först så har jag lite nya Olaplex produkter. För jag har ju sedan tidigare provat den här. Alltså nummer trean. Det är ju deras liksom. Vad som är, alltså en hårinpackning typ. Med massa bra i. Men nu har jag den här också. Som är en. Nummer 0 är det. Och den här tar man och sprayar i håret så att det blir alltså fuktigt. Och så ska det vara på i 10 minuter. Sen så går man in med nummer 3an. Lägger på i håret. Och låter den vara på i 10 minuter. Och sen efter det så duschar man håret med shampoo och balsam som vanligt. Antingen ifall man har Olaplex shampoo och balsam eller något annat. Och sen så kommer vi till den här som är nummer 9. Bond Protector. Så det här är alltså ett serum som man helt enkelt lägger på efter man har duschat. Alltså ett serum, hårserum. Och sen så har jag också håroljan. Olaplex hårolja nummer 7. Så den kommer jag också ta. Alltså älskar Olaplex. Så det här, jag kommer ju älska de här 100%. Så att nu har jag i alla fall då i den här sprayen då. Och sen så kommer jag lägga i hårinpackningen. Alltså den, de här produkterna. Magnific. Sen så klickar jag hem också en hårinpackning. En alltså vanlig hårinpackning. För jag brukar gilla att efter jag har lagt silvershampoo. Jag kan ta och länka mitt favorit silvershampoo. Det är nämligen. Alltså jag har två favoriter. Antingen den här. Den är vegansk. Vilket är asnice. Och sen. Har jag, och sen så har jag också Olaplex som också har en, ett silvershampoo som också är väldigt bra. Men i alla fall den här hårinpackningen som jag klickade hem. Det är den här som jag har provat. Jag provade den igår. Asnice. Jag har tänkt på länge att jag vill prova den här. Och det är deras Healing Oil Intensive Hair Mask. För jag brukar gilla att, speciellt nu när det är dags för sommar och att man är ute mycket i solen, då är det så viktigt att ett, använda värmeskyddsspray, spray, alltså varje gång efter jag har duschat, jag sprayar håret fullt med värmeskydd. Och jag kan ta och länka i beskrivningen mitt favorit värmeskydd. Men det var inte det jag skulle säga. Men i alla fall, sen då. Så efter jag har varit i solen. Så brukar jag lägga en hårinpackning. Också efter att jag har använt silvershampoo. För att det torkar ut håret lite grann. Så då använder jag också en verkligen så här intensiv healing. Återfuktande hårmask. Så det rekommenderar jag väldigt mycket. Sen så har jag också klickat hem. Jättemycket nu. Jag har klickat hem ett nytt. Vad heter det? Ansiktssolskydd. I 50 plus SPF står det. Asnice. Den är inte tung på huden. Jättelätt. Man blir lite glowy. Vilket är nice. Och så kan man sminka sig lite över det om man vill det liksom. Så att det är tips hörni. Nu är det dagen efter och jag ska avsluta den här videon. Men jag vill bara säga att jag är så stolt av mig själv idag. Att jag gjorde en liten gymrevansch. På mitt gym som jag brukar alltid gymma på. För att jag blev så otroligt besviken på mig själv igår. För att det är liksom så här. Jag har inte haft problem med sånt här. Alltså att jag får panik. Ångest på ställen på ett tag. Alltså det var väldigt länge sedan det hände. Så att jag blev så chockad i stunden när det hände. För jag var inte. Jag reflekterade inte över ens att det skulle kunna ske. Så att då blev jag så ledsen på mig själv. Och, men idag så gjorde jag en liten revansch. Och gick till gymmet. Alltså jag klandrade mig själv. Alltså så här gymmässigt. Personlighetsmässigt. Alltså utseendemässigt. Alltså allt ratade jag om mig själv igår. Men idag har jag fått en revansch. Jag körde gympass på mitt gym som jag brukar gymma på. Det gick väldigt bra. Och jag är väldigt stolt över mig själv. Och är taggad nu på att
ta nya tag. Och jag har även gjort en fruktsallad. Alltså så gott. Mm. Det är okej att misslyckas. Inte för att det är ett misslyckande, men det kändes som ett misslyckande. Och det är bara att ta nya tag. Hjälpa dig låter där ute. Men det är bara att ta nya tag och försöka på nytt. Så tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så bra tills vi hörs nästa gång. Hej då!